Hallo? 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 One inch giant. Du lovade att du skulle visa kuken. Tycker du? For all the ladies in the house, har du en kuk framför scen? Jag kan inte ringa dig. Nej, jag försökte svara så jag gick inte. Batterierna. Och sen är det så här att vi är från Göteborg, så nu måste ni komma fram. Vi har kört i en svettig Volvo S40, full med rost hela dagen. Yeah.
Du får beskriva den själv. Och jag vill bara säga... Tack så mycket.